Hej och välkomna alla läsare och tittare, alla fans, allt vad det heter. Idag tänkte jag presentera vår första gästbloggare. Han sitter här bredvid mig. Ni kanske har en aning om vem det är. Jag tänkte i alla fall avslöja nu. Han är en bra kille. Han är en före detta bloggare själv. Så här presenterar jag. Här är han! Kenny! Kenny Neff! Hej! Välkommen till lokalen! Tack! Hur känns det? Det känns stort. Det känns väldigt stort. Stort? Ja, bra. Väldigt stort. Det är en stor ära att få vara med här i blogg. Ja, bra. Ja, vi har stora planer för dig. Du skulle inrikta dig lite på film. Stämmer. Jag tänkte köra lite filmrecensioner och ja, hjälpa er lite grann där så att ni kan lägga tid på annat. Det låter mycket bra. Jag skulle tycka det var jättebra om du körde på med rullar. Sen får du gärna skriva om annat också. Självklart. Det gör jag med gärna. Tycker jag. Du har ju haft en blogg själv förut, så du har ju rutin, eller hur? Ja, rutin. Den gick lite dåligt, så jag fick lägga ner den på Instagram. Ja. Men nu är det igång igen. Nu är vi igång igen. Ja, bra. Och din brorsa har också haft praktik på iblogg? Ja. Har han? Stämmer det, har jag hört. Ja, vad har du för fritidsintressen och sådär annars? Det blir mycket film. Det rullar. Det är mycket rullar. Det blir väldigt mycket rullar faktiskt. Rullar. Du är ju också, som folk sett på bloggen tidigare i filmklipp, så är ju Kenny i-bloggs hästexpert. Ja, stämmer. Hur kommer det sig? Den titeln har jag fått här. Precis. Ja, hur kommer det sig? Du har varit där mycket och lärt dig mycket, eller? Ja, det har ju blivit så. Det har det blivit. Ja, okej. Så du gillar hästtjejer sådär, eller? Självklart. Gift, singel? Mitt emellan, okej. Okay. Jag är någonstans där och svävar. Ja, Kenny, vad kör du för bil? Just nu så åker jag en Saab 9-3. 2,8 Aero. Ja, baslåda? Nej. Nej, okej. Okay. Och vart bor du? Jag bor i Heby. Jag bor till och med granne med henne här bredvid. Just det. Lite fin info sådär. Ja. Favoritmaträtt? Jag lär nog svara spagetti och köttfärssås på den. Okej. Kenny, vill du säga någonting till alla läsare och allt vad det heter? Ja, jag får väl hoppas att ni får ta det jag skriver med en nypa salt. Och även om jag tycker att filmen är bra så kanske inte alla gör det. Men jag ska göra mitt bästa. Vi på iblogg, jag och Robban, tror mycket på Kenny. Jag har väldigt stora planer för den här killen. Och ja, vi har en del tankar med Kenny inför julen faktiskt. Han ska få spela en stor roll, hoppas jag, om han klarar det. Ja, allesammans, Kenny alltså vår nya gästbloggare. Gör han ett väldigt bra avtryck kanske han blir en ny skribent då, det vet man inte. Kenny Nuss i alla fall, alla läsare, nya gästbloggaren. Hallå. Tack och hej. Tack och hej.